Logga in på din läsplatta och se till att appen Aftonbladet är installerad. När du startar appen första gången kan det komma upp en ruta där det står Din data, ditt val. Klicka då på den röda knappen längst ner i mitten, jag förstår. Och Nu är du inne på Aftonbladets sida. Väl inne på Aftonbladets sida kan du ibland få upp en reklamsida vid starten. För att gå vidare, klicka längst i det högra hörnet där det står Till Aftonbladet. Nu är vi inne på Aftonbladets hemsida. Längst upp finns det fyra flikar längst upp på sidan. Start, Sport, TV och plus. Startknappen klickar du på om du vill tillbaka till första sidan. Sportknappen klickar du på för att läsa om sport. TV-knappen klickar du på om du vill se korta klipp med aktuella händelser. Plusknappen klickar du på om du vill prenumerera på Aftonbladet och få tillgång till hela deras utbud. Under ordet Aftonbladet finns det ytterligare en röd rad med underkategorier som du kan välja. Längst upp i vänstra hörnet finns en liten knapp med tre understreck. När man klickar på den så ramlar det ner en rullgardin med olika kategorier. Så här ser det ut när du har klickat på den knappen. En rullgardin fälls ner och du kan välja olika kategorier att läsa. Det innehåller i stort sett lika som den röda raden i underkategorierna. Klicka på de tre strecken så fälls rullgardinen tillbaka. Vi scrollar ner och upp för att visa vad som finns på dagens nyhetssida. Vi scrollar vidare och letar upp en sida vi vill läsa. När vi har valt att klicka på en sida du vill läsa så kan det se ut så här. Det kommer upp en text som handlar om det du vill läsa om. Observera att det är reklam mellan vissa stycken. Scrolla ner för att läsa texten och scrolla tillbaka upp när du har läst klart. Klicka på vänsterpilen längst ner i vänstra hörnet för att komma tillbaka till startsidan. Du kan alltid komma tillbaka till startsidan genom att klicka på ordet Aftonbladet längst upp i mitten på sidan. Var du än befinner dig någonstans på Aftonbladets hemsida. Vissa sidor kan kräva att man har ett ab abonnemang. Det skaffar man genom att klicka på plusknappen.